Jag har försökt att starta den här vloggen för många gånger nu. Fy fan vad långrandig jag är när jag ska förklara någonting som jag inte ens behöver förklara egentligen. Så nu tänker jag inte göra det. Idag är det söndag den 18 december. Klockan är 10:30. Och jag tänkte att jag skulle vlogga idag. Och det har inte varit min tanke. Min tanke har varit att släppa allt jobb och lägga ut min sista video. En UF-video som jag har lovat. Och den är ju väldigt opersonlig när det kommer till mig och mitt mående. Så jag behöver ju liksom, jag kan ju bara lägga på en liten fasad. Sista klippen i videon och filma klart den och så. Den kommer det här året. Så det var liksom min plan att bara lägga ut den videon. Men sen fick jag hem lite paket med massa nya sminkprodukter. Jag har typ ett full face av nya produkter som jag gärna hade velat göra en video på när jag testar. Dels för att jag tycker det är väldigt kul att kolla på själv. Och för att jag tänkte att det skulle vara en del av min julkalender. Men nu känner jag att det är terapi. Jag har suttit här i en vecka, inte gjort ett skit. Jag har pusslat, lyssnat på podd och gråtit. Men den, jag orkar inte mer. Så jag tänkte att jag skulle göra en liten sminkvideo. Och sen så insåg jag att jag kan ju inte bara lägga ut en sminkvideo och en UF-video utan att säga någonting om det som har hänt och bara låtsas som ingenting. Det är inte jag, det känns inte rätt. Och även om ni som följer mig på Instagram vet vad som har hänt och det känns bara så krångligt att inte få förklara sig och inte, alltså ni vet. Jag känner att jag inte vill börja min första video nästa år med att prata om det som har hänt för att jag vill släppa det i 2022. Jag vill, ni vet, lämna den tyngsta sorgen här och sen bearbeta den över tid utan att typ blanda in det i mina videos och i mitt liksom jobb. Det känns alldeles för jobbigt liksom. Så därför kom jag på att jag kan göra en liten vlogg och lägga ut den innan de här två andra videosarna. Så får ni en liten vlogg med en liten uppdatering. Så släpper vi det sen på något vis om ni fattar mig. Vad jag menar liksom. Jag blev ju sjuk för ungefär en vecka sedan. Och där och då så kände jag att så här, ja, men jag kanske är sjuk i 2-3 dagar ordentligt. Och sen så kan jag börja vlogga igen och göra saker och färdigställa den här julkalendern. Men samtidigt får jag veta att min morfar ligger på lasarettet. Min morfar har haft Alzheimers väldigt länge, i många, många, många år, så länge jag kan minnas typ. Han har bott hemma med min mormor och hon har tagit hand om honom precis som en vanlig människa, även om han de senaste 4 åren inte har kunnat prata, inte kunnat gå, inte kunnat göra någonting själv. Men så fick jag veta att han låg på lasarettet. Han behövde nämligen hemtjänsthjälp och de tog med sig covid, vilket gjorde att morfar blev sjuk. Hamnade på lasarettet och hans Alzheimers, alltså han överlevde liksom inte det. Det här är första gången som jag upplever sorg i hela mitt liv. Jag har ju haft, alltså gått igenom sorg när det kommer till min hund. Men det är inte på samma sätt som när det handlar om ens egna familj. Det är första gången någon närstående till mig går bort. Och det är inte bara den grejen som är jobbig, det är allting runt omkring. Han var den roligaste människan jag visste när jag var liten. Och det som gör mest ont är att han var så ung när han blev sjuk. Det är så jävla tragiskt och det är så jobbigt. Och jag vet liksom inte hur jag ska tackla det här. För att jag bor inte hemma så jag kan inte prata. Alltså jag pratar ju med min familj på telefon och så. Men jag vet inte hur jag ska tackla det här. Jag vet liksom inte hur man gör, jag vet inte hur man ska bete sig. Det har varit skitjobbigt och jättetufft. Och jag har liksom inte klarat av att typ göra något annat än att pussla. För att det är det enda som har fått mig att tänka på annat. Jag vill bara försöka komma igång innan julen. Jag känner att jag behöver ny fräsch energi till jul. För att jag vill vara stark. Så med det sagt. Nu vet ni lite vad som har hänt och varför jag känner som jag känner. Och det här blir min sista vlogg för året. Och så kommer det som sagt 2 till videos. En video där jag testar smink och en video där jag testar UF-företag. Sen ses vi igen nästa år och jag tar den tiden jag behöver för att komma tillbaka nästa år. Men förhoppningsvis så är jag tillbaka redan första veckan i januari. Idag tänkte jag att ni skulle få hänga med på en liten dag där jag fixar och donar lite. Det första jag tänkte göra nu är att jag tänkte hoppa in i en dusch. För att, ja, ni ser ju. Ja. Jag har aldrig varit med om det här innan. Att man inte orkar duscha, man orkar inte borsta tänderna, man orkar inte fräscha till sig. Det är helt sjukt vad sorg kan göra med en som människa. Jag ska duscha, göra mig fräsch och jag har lite saker på min to-do-list idag. Jag ska skicka iväg lite bloppispaket för imorgon hade jag tänkt att lägga ut en annons så här, kom och hämta allt det här till
till någon som behöver det. Jag ska leta efter LP-skivor till Oscar om jag hinner det. För att han önskar sig nämligen det och hans mamma ville köpa det åt honom i julklapp. Så jag tänker att jag ska se om jag kan gå bort till LP-skivbutiken som ligger här borta. Och se om de har något av det som han har sökt efter. Jag ska spela in den här sminkvideon. Jag tror att det är det. Ni får helt enkelt följa med på den här dagen. Jag ska hoppa in i en dusch först och främst. För det är verkligen in need right now. Här hörni har vi allt som jag ska leka med i min testa sminkvideo. Jag har dels fått lite nya grejer ifrån Kaja. Det är en ny svamp, det är ett nytt läppstift i en ny färg. Det är min absoluta favoritläppprodukt ever, deras lip oil i färgen Vacay. Och sen ett nytt BB-stick. Tyvärr var den här i fel färg, för Oscar visste inte att man skulle välja färg på de här. Så det blev bara automatiskt 10C. Den här färgen var faktiskt ganska nice nu när jag är så ljus på vintern. Alltså den är verkligen inte så ljus som jag trodde att den skulle vara. Den såg verkligen blå ut på hemsidan för att det är en så kall färg. Men på vintern så är jag alltså oftast kallare i min underton än vad jag är på sommaren. Sen har jag beställt lite grejer ifrån Lyko. Vi har bland annat ett nytt värmeskydd. Vi har en cleaning sponge. Nu hör ni min tvättmaskin som går i ett alltså. Som man tvättar sina sminkborstar på. Ny foundation. Ny brynpenna. Ett nytt puder. Från Coco Panda har jag beställt lite tillbehör. Bland annat min favoritpuderpuff. Jag vill ha en extra. Lite såna här som man kan sätta upp håret med när man sminkar sig, när man lockar håret, när man gör hårspolar etc. En ny pennvässare, jag har lite basprodukter, nämligen den här cream bronzern från Anastasia, ett liquid blush från Lumene, en ny concealer från NYX som jag hört ska vara så bra. Jag har en vitbrygga, en penna, en skala, ett otroligt försiktigt från en som jag vill ha fast fin. Jag har olja från Kalina, det här fanns på Nu ska jag ta tag lite grann i lägenheten medan mitt hår håller på att torka i den här lilla hårturbanen. Innan jag ska tvätta, eller vad säger jag, blåsa mitt hår och börja filma. Dock är det så fruktansvärt mörkt ute idag och så mörkt i lägenheten. Så jag vet inte riktigt vart jag ska sätta mig och filma. Och jag vet heller inte om jag ska använda studielampan eller om jag bara ska typ sitta i fönstret så här och sminka mig. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra, men det märker vi. Nu ska jag hänga upp lite tvätt, plocka in tvätten som redan hänger, fixa klart för dagen helt enkelt. Jag har blåst mitt hår och nu tänkte jag faktiskt göra mig någon liten lunch. Jag tror att det absolut enklaste blir om jag bara steker på lite pyttipanna och typ ett ägg. Så jag tänker att jag ska göra det. Och sen ska jag gå ut med Hugo och sen ska jag filma den här sminkvideon. Jag har riggat upp här lite och jag hoppas att det går bra att sitta här. Ja. Det får bli som det blir helt enkelt. Men först och främst lite lunch. Jag har börjat kolla på Therese Lindgrens serie Dumpad på Discovery Plus. Och hittills är den så jävla bra. Och perfekta korta avsnitt. Ibland vill man bara ha en sån serie där man kollar på lite korta avsnitt. Men okej, vi gör lite lunch. Klockan är förresten 12:15 nu. Så att lunch, gå ut med Hugo och sen börja filma. Jag har filmat klart nu och det kändes jätteskönt att få filma en helt vanlig jävla sminkvideo utan att behöva prata så mycket, ni fattar. Nu ska jag springa iväg och lämna paket och sen när jag har lämnat dem ska jag som sagt iväg till skivaffärer och leta efter lite skivor till Oscar som jag ska köpa åt honom från hans mamma. Eller vi ska dela lite på det som en liten julklapp till honom, han älskar ju LP-skivor. Vi kör en väldigt basic outfit, alltså det är ju för kallt och jag orkar inte vara snygg när jag ska på jakt efter en LP-skiva. Vi kör vanlig mössa också. Det är typ inte så kallt ute nu, det var slask så jag antar att det varit plusgrader. Vilket känns konstigt. I med hörlurar. Så har jag min lilla väska här, min plånbok, telefon, nycklar. Det är väl där man behöver, eller? Mm.
Jag hittade två av skivorna som jag letade efter, så det är fixat. Nu är Oskar hemma så att jag kommer inte kunna prata om det med er, för att då hör han vad jag har köpt. Klockan är 15:43 och vi ska nog kolla på fotbollsfinalen nu, tänkte vi. Och sen ska vi beställa lite käk. Jag ska börja redigera lite, men som sagt, ni får följa med för resten av dagen också. Jag är på bättre humör idag, så det känns skönt. Spännande. Hon är glad för den där lilla jäveln. Fina Messi. Jaha. Nu är det så här. Kommer Frankrike på äldreskärta nu, tror jag. Det får jag inte hoppas. Nu har vi kollat klart på fotbolls-VM-finalen och nu ska jag slå in det här till Oskar. Bara så att han inte ser. Han har ju förstått i det här laget vad det är. Jag ska visa er här utan att han fattar. Så att jag ska bara slå in de här helt enkelt. Sen ska jag nog sätta mig vid datorn en stund och börja redigera lite grann. Det känns konstigt att sätta sig och redigera igen efter att ha haft liksom uppehåll så himla länge. Men det känns bra. Så där. Nu har jag slagit in Oskars julklapp och sen också en annan julklapp. Och sen också det sista till Oskars syskonbarn som vi inte har slagit in än. Så nu är vi klara med det. Vi är klara med alla julklappar nu. Jag har ett paket som är hemma hos min mamma och pappa. Jag beställde ett paket till min systerdotter hem dit för jag var osäker på om det skulle hinna komma fram. Men det gjorde det, så det var nice. Nu håller jag på att kolla på Anis och Berra. Finalen av Bachelorette. Och tänkte bara lägga rätt i min sminkväska. För nu har jag ju lite så var det med mig att uttala lite. Nu när jag har lite nya sminkprodukter så tänkte jag att jag skulle byta ut mitt kit och lägga undan lite och sådär som jag inte vill ha. För att jag hatar att ha det så här fullt i sminkväskan. Så jag ska ta ut lite sånt som jag inte vill ha. Sen funderar jag på, jag var lite så här, ska jag tvätta mina sminkborstar? Men jag tror att jag gör det när, alltså precis innan vi ska åka, så att jag har fräscha sminkborstar och så över jul och nyår. Så jag väntar med att tvätta mina sminkborstar för att jag ska sminka mig imorgon nämligen. Så ja, det är det jag tänkte fixa och dona lite i alla fall.